Nou, Frederik Sleutel. Heel goed die trein. Snap dat dit ook. Je bent naar Kump, dus dat brouw ik meer mij. Ik zou dat maar eens aan. Ze de veelste gewoon voor mij. Ja. De enthousiaste. Ik leuk dat kan. Jag har haft uppehåll i par år med motorcykel, så jag började köra först förra året. Sen tog det ett år innan jag fick köpa nya kåpor och sätta på dem. Vill inte ha originalkåporna, jag började köpa dem. Det är där. Magnus Weidmar, jag är också 73, precis som Fredrik. Blir 41 i år. Anledningen till att jag började köra hoj och köra med Syskonus, det är samma där. Det var ju en kompis som är med i Syskonus. Så han drev med mig. Jag började först i Dukeklubben. Och köra. Men i och med att jag bor nära Sturup också så passar det alltså utmärkt att komma hit och köra. Det är hemmaplan kan man säga. Och det finns inget roligare. Det är samma här. Varför glömmer man inte tidigare? Men ja, det är väl det hela så att säga. Vi har kul och som sagt, vi lyckades få med Fredrik här nu. Han som sagt, samma sak. Varför börjar jag inte med det tidigare? Ja, men det är väl skönt. Man lär sig hantera hojen. Man blir en bättre förare, tycker jag. Och sen har vi jäkligt bra instruktörer som kan följa med ut och visa spårbarn och så vidare. Och så det är två tummar, tycker jag.